tipsa är om två riktiga hälsobomber. Den första är sprängticka, en svamp, också kallad för syaga. Den växer på björkar här uppe i norr och det är därför vi har stora chanser att finna den. Som ni ser på bilden så är det som en knöl som sticker ut på trädet. Det är en parasit som växer inne men så gör den ett skal runt björkträdet. Det är den du plockar. Du tar ner den med en kniv eller med en gränsåg och så torkar du den. I och med att den är en parasit så, så betyder det att den tar den näringen som björken egentligen suger upp från marken. Det är därför den är så otroligt nyttig. Det blir koncentrerat inne i svampen. Sprängtickan har världsrekord i antioxidanter. När du har torkat den så lägger du den i glasburkar, den blir sådär brun. Du kan göra te på den, du kan ha den i smoothien, du kan strö den på din mat. Vad är den bra för? Den stärker ditt immunförsvar, vilket behövs i dessa tider. Den har en antiinflammatorisk effekt. Jag som har en autoimmun sjukdom mår bättre av den. Den sänker blodtryck, den sänker blodsocker och den sänker även kolesterol. Den har en renande verkan på blodet. Den får ut eventuella gifter och skit som du kan ha fått i dig. Det andra jag ska tipsa om är rödklöver som växer överallt på ängar och vid gräsmattor. Du känner igen den från bilden. Jag har plockat sådana på ängen där vi bor, torkat dem, och lagt i burkar. Det du kan göra är samma som med chagatet. Du kokar vatten, har i en matsked och så gör du te på det. Vad är rödklöven bra för? Den innehåller också extrema mängder antioxidanter. Den innehåller protein, kalcium, magnesium, krom, kalium, fosfor, B och C-vitamin och fytohormoner, vilket gör den väldigt bra för oss kvinnor. Den är slemlösande om du har hosta eller har fått influensa. Den är lugnande. Den är också antiinflammatorisk vilket gör att om du har inflammationer i kroppen som jag har konstant så sänker den inflammationerna. Och en väldigt viktig verkan, den renar blodet väldigt mycket. Den stimulerar lymfsystemet och levern till att få ut eventuellt skit som du kan ha fått i din kropp. Ta oss och pröva de här två hälsobomberna och tipsa alla omkring dig med det.